easy flight, möjligen lite lätt turbulens vid, strax efter Island och ungefär vid Grönland. Men inte där det påverkar er servering. Men vi kommer att försöka hjälpa er så mycket vi någonsin kan om vi får veta saker i förväg, bara för att göra det lättare för er. Då gör vi en liten walk around här. Fueling kör på jättefint här. Har vi Rolls-Royce Trent, 3-spool-motorer. Jättefina, de sitter på många nya maskiner idag. Har vi vår Airbus 330, Einstein Viking, som flyger med 266 passagerare i drygt 10 timmar. Här kommer min kollega som kopplar på traktorn, jag hälsar på henne. Hej. Hallå, hej! Vi hörs på telefon, ja. Yeah. Jättebra. Hallå? Hejsan. Yes, perfekt. Nästan klart eller? Ja, jag är färdig nu. Lite till, ja. Men det stoppar den. Ja, ja. Så du har 26. Perfekt. Tack så mycket. New kid on the block. Det är ny interiör med internet och hela grejen. Nu ska vi in och jobba. Ska vi se här. Nu är vi tidigt ute så vi kan gå och titta runt lite. Här är Go Class-kabinen, Economy Class. Och färdigt med filt och kudde, vattenflaska, så kommer vi i pluskabinen. Och så har vi vår businesskabin här. Man glömmer att sätta på skärmarna. Ja, då tar vi och sätter igång i cockpit. Ready to rock. Clear for takeoff. They're clearing. Cabin crew advised. Chicas. TARA. Yeah. In the start selector. Normal. PEX off. Before takeoff checklist complete. All set. Perfect. Man flex SRS runway. Check. Cross it. Checked. 100 knots. Checked. V1. Good. May I identify climb flight level 190 knots speed of flexion. Turn left heading 340. Heading 340 and flight level 190 Scandinavian 909. Jag tar någon video eller någon bild ibland. Det tar bara några sekunder. Det mesta delen sköter vi ju jobbet så att säga. Men man kan se fly här på den här skärmen. Här ser vi ett fly som ligger snett framför till vänster. Det ligger 2600 fot under oss. När jag ser något sånt så brukar jag titta ut, och det är ju också en god ting säkerhetsmässigt om man ser ut efter andra flygmål. Så har jag kameran beredd, den ligger i min väska. Jag tycker inte om att ha lösa grejer runt omkring i cockpit, det ska man inte ha. Utan tar man upp kameran och tar en bild, och det blir ibland väldigt vackra. Vi kan se nu här att vi har en flygmaskin bakom oss som ligger 1000 fot ovanför oss. Och när den passerar oss så kan det ju bli vackra fotografier av det. Washington flyver 1000 fod over os.
Ja, en lille smule stärkare. Det kör förbi oss. Så du tar lite bilder du också alltså? Jag tar lite bilder också. Men är du på Instagram? Nej. Nej. Ja, då hade vi våra kollegor i den här helt nya Airbus 330E som flög förbi. Och de såg vi ju väldigt flott. Och vi tog bild av dem och så postade jag det på Instagram, min Instagram. Och det har fått väldigt fin respons. 21 minuter, det är 600 likes här. Det blev väldigt fint. Det hände mig en gång i halvåret nästan att jag kan, max att jag kan ta så fina bilder som den här. Och just idag hade vi förfärlig tur och det är vi väldigt glada för. Sådär, vi är inne. Är det 925 där? Ja. Washington. Nej, så artig. Jag tror alla flygande delar väldigt mycket av sitt dagliga liv i och med att vi är, jobben var ju en livsstil. Så då får man liksom utformidlet lite grann mer utifrån vad jobben var ut på, vad vi upplever när vi är ute på farten. Och då förmedlas det genom Instagram som en bildplattform istället för. Vi möter passagerare ombord också som följer oss på Instagram, som ser bilder och liksom syns att det här är artig, får väldigt mycket positiva tillbakemeldingar. Också att passagerare som lägger ut bilder, för exempel speciellt av vinglettene, det är ju en väldigt populär ting, så vi ser ofta att de lägger ut bilder av. Är det någon som har sett oss? Ja, just det. Det är Geir Holen på 925 som är på väg till Washington, som såg att vi hade tagit en bild av dem och postat på Instagram. Yes, it's you on SK925, Geir Holen. Nu blir han glad. Skimmy 929, any right, 190, maintain 3000, Sampson Plaza, Clint Alice, did you ask? Any 190, maintain 3000, man. At 1105, runway 22 right intersection, whiskey clear for takeoff. 22 right at whiskey clear for takeoff, turn 1105. Stabilized, check. Minimum. And then contact ground 0.8. Cross to right and on the other side 21.8 Scandinavian and 909. And on its power, easy 43 hit 51. Thank you for visiting One World Observatory. Low ground, Kevin 910 heavy, ready for taxi on Robbie Fox. Scandinavian 910 heavy, northbound, we're waiting 22 right at Whiskey, taxi via Alpha Sierra Ultra to Yankee. Gosh, cabin crew, advice, TCAS, tower, and your start to back, normal. One north tower, wind is 25011, runway 22 left, clear to land. 22 right, Whiskey intersection. 22 left, 94. Compasses are checked. Checked. Scandy 910 heavy, 25011, runway 22 right at Whiskey, clear for takeoff. 22 right, Whiskey, clear for takeoff, Scandy 910 heavy. Ready? AC 3748, caution, wait, take off. Runway 22 right at Whiskey, line up and wait. 22 right, Whiskey, line up, AC 3748. Manual flex, is ice. Check. Trust set. 4011, runway 22 left, clear to land. Clear to land, 22 left, 518. Golf Cross.
contact ground. Cross 22 right at Golf, we'll give way to southwest and then contact ground. Have a good one. 39 cross runway 22 right, contact ground. Scandi 910 heavy, contact departure. Departure by Scandi 910 heavy. Sorry, who is that? Autopilot. 39, what's the break? 2085. Oh, good. Low departure, Scandi 910 heavy, 1300, climbing 5000. Flap zero. Speed checked. Flap zero. 9956 heavy near departure, climb and maintain 10,000, sliding 080. 080, 10,000, United 9567. 9956 heavy, LaGuardia Altimeter 290 or 909. Delta 1675, 27 heading, and I'm sorry, I missed the frequency. Delta 1675, contact departure 12. Get on. Manage speeds. Checked. 500. Stabilized. Check. 100 above. Carolina 26, contact 8.121605, warning. 165, Sky 96, bye. Minimum. Fifty, 40, 30, 20, retard, 10. Spoilers.